hörni, om vi kanske skulle kunna komma till lite mer formella bitarna med mitt besök här idag. Ja, jag har ju hört att Rudolf är en av kandidaterna till att verka som kyrkvärd, och eftersom vi inte har varit bekanta så länge så skulle det vara intressant att få höra lite om din gudstro, Rudolf, och lite om din tolkning av och kunskap om Bibels texter. Ja, det får man inte missa. Om vi börjar lite med Gamla testamentet så hittar vi där Moseböckerna. Ja, hur många är Moseböckerna, Rudolf? Ja, Jag får se. Har ges läget till kaffe ett oss alldå som är här runt bordet. Ja, det ser så ut. Ja, fem kanske. Fem var de, var de där? Det är alldeles riktigt. Ja. Ja. I Gamla testamentet så hittar vi också budorden som vi lärt oss att följa i vårt dagliga liv. Ja, det vet du ju hur många de är. Ja. Ja. Ja, det är nog tur att man inte är dobbelt så många. Ja, det har ju nog gått att koka mer kaffe handlöst, men när det händer räck nog till på tår ett oss all. Jag har det. Hel, vad tror du, Rudolf? Vi har 10, tror jag. Till 10! Alldeles riktigt. Ja. En av hörnstenarna i vår kristna tro. Ja! Om vi då tittar lite i Nya testamentet så hittar vi där evangelierna som är till antalet. Ja, men nu ska pastorn döpa riktigt igen så han får något i vommen. Men vad jesur, som om pastorn skulle ha en kumaga. Nej. Pastorn har ju bara en, han inger kumaga hen heller. Fyr! Fyr vad? Precis. Ja! Vidare så läser vi om Jesus alla gärningar här på jorden tillsammans med sina lärjungar. Ja, men de var 14! Hur tänker Rudolf nu? Förmodligen inte alls. Helst så tänkte ni just på det att det går 14 dagar på 2 veckor. Och så kommer ni ihåg att piga han skulle vara ledig på söndagen det den 2 veckan. 12! Ja, 12 åt dem! Ja. Ja, det blir nog bra det där, Rudolf. Jag hör ju att du kan din kristendomslära ganska bra. Ja. Vet ni hen kan ni som är uppslagsboken? Utan text. Rudolf, du vill bli en kyrkans man. Och i livet vara ren och sann. Tjäna Gud och Jesus varje dag. Det ska bli din ledstjärna och lag. Till himlens fröjder vill vi alla nå. Av paradisets frukter smaka på. Så när livets sista dag är här, du knackar på hos gamle Sankt Per. Himlens änglar sjunger i falsett, som hejar klack sin sång. Ingrid, maken, grundligt förberett, med frågor gång på gång. Och Bibelns innehåll ska han ha kläm, svara med bravur. Prästen ska vara nöjd när han går hem, så slutar kvällen här i dur. Jag ska bli den bästa som ni sett, som kyrkorådet någonsin har lett. Och nattvardskalken ska jag dricka ur. Vill andra smaka måste de ha tur. Som kyrkvärd står jag snart i all min glans. Ingen annan har en minsta chans. Ställ er i ledet och be er bästa bön, för vid himlaporten står jag först i kö. Himlens
änglar sjunger i falsett som hejar klack sin sång. Ingrid, maken, grundligt förberett med frågor gång på gång. På Bibelns inre håll ska han ha kläm, svara med bravur. Prästen ska vara nöjd när han går hem, så slutar kvällen här i dur. Himlens änglar sjunger i falsett som hejar klack sin sång. Ingrid, maken, grundligt förberett med frågor gång på gång. Givens innehåll ska han ha kläm, svara med bravur. Prästen ska vara nöjd när han går hem, så slutar kvällen här i dur. Ja, så slutar kvällen här i dur. Ja, så slutar kvällen här.